Hej, jag heter Maria Jernbäcker och jag jobbar med totalförsvar på Combitech. Och det är vi på Combitech som tar fram totalförsvarsrapporten och nu för 2024. Där frågar vi beslutsfattare i näringslivet om hur de ser på beredskapen kopplat till deras företag. Och jag har tre nyckelinsikter som jag skulle vilja dela med mig till dig. Det första är att totalförsvaret upplevs vara en angelägen fråga. Mer än varannan beslutsfattare tycker att totalförsvarsfrågan är angelägen i deras yrkesroll och det är en ökning jämfört med förra året. Och det andra är att beredskapen upplevs bli bättre. Genomgående uppskattar de tillfrågade beslutsfattarna att beredskapen inom de efterfrågade områdena blir bättre än, och det är en ökning då jämfört med förra året. Men det är fortfarande en ganska stor del som upplever att de är osäkra eller tveksamma. Och det tredje är att intresset för beredskapsfrågor är högt. 3/4 av de tillfrågade vill lära sig mer. Samtidigt som de tycker att information från regering och myndigheter upplevs otydlig och bristfällig. Och majoriteten uppger också att de inte har tagit del av någon information alls om totalförsvar och företag. Så ta del av totalförsvarsrapporten du också. Det är tillsammans som vi skapar ett starkare samhälle.